Magnus Eriksson, 1-4 mot Häcken. Din analys av andra halvleken? Svårt. Vi kommer inte ut bra i andra. Sen släpper vi in 2 fasta mot Häcken. Jag menar, det borde vara det, är det enklaste att försvara sig mot. Jag menar, de är spelskickliga och det händer saker i spelet där de är väldigt skickliga. Men det är klart att vi måste kunna reda ut 2 fasta situationer. Så är det. När upplevde du 4 insläppta på en halvlek med Djurgården senast? Det vet jag faktiskt inte. Det var nog länge sedan. Men det är liksom, det är för dåligt för Djurgården. Vi spelar i Sveriges mäktigaste förening och då är kraven på oss höga. Vi vet det efter Europa förra året. Och de enda som någonstans kan vända det här, det är vi som är på planen och bidrar. Och vi försöker och vi sliter. Men just nu har vi ju inte ett skit med oss som det känns. Och det är klart att det är frustrerande. Efteråt så går ni ner och snackar med era fans. Vad säger de om deras reaktioner och deras besvikelse på er? Alltså vi känner ju exakt likadant, så att jag menar, vi sitter ju det här tillsammans och någonstans så vi sliter ju. Vi sliter för att få igång saker och ting. Jag tycker att vi har en halvlek första som är jättebra idag. Sen fallerar det andra och då åker vi härifrån med 1-4 och liksom inte ens nära på att ta poäng. Och det är klart att det i slutändan är frustrerande. Så att reaktionen förstår jag till 100%. Vi känner exakt likadant själva. Men vi står enande i det här och det ska väl vända. Om du lyfter blicken och får något slags helikopterperspektiv på den här säsongsinledningen, vad är det som inte stämmer? Nej, men det är klart att vi hade velat få igång målskyttet kanske. Det är ett bra sätt för att någonstans vinna fotbollsmatcher. Sen kan vi prata om straffområdena som jag varit inne på tidigare. Alltså det är mycket som är bra i första, men det är liksom... Med perspektiv på det så är det klart att man kan ta med sig de sakerna, men just nu så är det liksom skitsamma när andra halvlek är som den här. Ser du några taktiska förändringar som du tycker att ni bör göra för att på något sätt vända det här i det här läget? Alltså vi ändrar lite fram till idag, jag tycker det funkar stundtals väldigt bra, men det är klart att vi i andra halvlek fallerar och det är inte